I den här uppgiften så ska jag undersöka kvantitet 1 som är x och kvantitet 2 som är y upphöjt till x upphöjt till 1 genom y. Och vad kan det där tänkas bli då? Ja, det jag gör först är att titta på ett formelblad som finns på nationella proven matematik 1. Och här då ser jag något som heter potenser. Och sedan så ser jag det här. Jag ska ta och ringa in det jag observerar. Det är det där sambandet. Så har du någonting upphöjt till någonting inom parentes upphöjt till någonting annat, så blir det så där. Så den här kvantiteten 2 här, den kan jag skriva om. Så jag har x upphöjt till y inom parentes upphöjt till 1 genom y. Så den här potenslagen, den säger ju att jag har det här upphöjt till x, så jag kan skriva det som d upphöjt till x, alltså x är upphöjt till y, x upphöjt till y. Sedan så har jag den här parentesen som jag också har här upphöjt till det som finns där som var y. Här står det 1 genom y och då skulle jag skriva så här ska jag alltså skriva som 1 genom y. Och x multiplicerat med y, x upphöjt till y gånger 1 genom y. Det här kan skrivas som x upphöjt till y genom y. Och y genom y är alltid 1 så länge y är skilt från 0. Så det här är detsamma som x upphöjt till 1. Och x upphöjt till 1, det kan jag skriva som x. Så kvantitet 2 kan jag skriva om med hjälp av potenslagen här då till x. Och kvantitet 1, det är också x. Så 1 är lika med 2, så svarsalternativ C.